det hände fett mycket. Alltså en kille kapar mig. Jag kommer fri. Jag bara, abo, ska jag lägga mig? Han kom för rött kort, vi kommer spela med en man mer. Mm. Men jag bara, nej, jag måste göra mål. Så målvakten går ut och sen han backar. Så jag bara, jag kommer hinna först. Så jag löper, jag dribblar förbi han. Jag har öppet mål. Jag bara, det här är fett hetsigt. Jag gillar inte att ha öppet mål. Nej, för då är det mycket tankar. Det, exakt. Ah. Så, man kan bara publiken här, du vet, de här gimme, de är precis framför mig. Sen jag bara, nej, andas, lugn och ro, du vet, vänd, jag tar min tid, jag har öppet mål, men jag tar min tid. Jag vänder mig om, jag ser målet, jag bara, det är öppet, men jag tar en till touch. Så jag går in, så jag bara, nu är det kanske dags att skjuta. Sen jag ser Son, jag ser min lagkamrat Son, han bara, passa målet. Han behöver göra ett mål för att vinna skytteligan. Nej. Och vi alla i laget har snackat om att passa Son, Son ska vinna. Så jag bara, det är skit i målet, du ska passa. Jag passar, och när jag passar, då jag fastnar med foten. Nej. Så bollen rullar och det blir ett mellanting, och sen de rensar. Nej. I mållinjen. Så jag tänker, bror, Dejan, vad fan håller du på med? Alltså, jag tänker, du är en riktig idiot alltså. Och jag skämdes så mycket, och jag blir skitar, jag bara, nej, hämta bollen. Sen efter två minuter jag får bollen, då jag tänker det, och då